Na SNES sta questo? No, to scaviti. Che? Si storm game. Ah, tolo. Android. Nice. Ja komma. Ah, rek trek. Jag kör fram också. Gå åt annat håll och leta. Okej. Nej, så du äger hela fucking... Mm. Först är bara gruppen. Vad fan? Varför? Jag har som en jävla idiot. Varför dör du då? Det är väl sex. När jag healar dig så aggrar jag. Tänker jag hela fucking minen. Ja, oh, det är som det ska vara. Och som en idiot. Jag lämnar nu av dem. Det där är med micken, tror jag. Jag levlar nu av denna. Ja, oh, nice. Min petta. Åh, oh, fuck. Då är det heal. Jag var gång in. Någon jävla fucking sniper gömde sig. De gör svinke damage. Och de tappar aggro på mig. Sista stund. Wow. Ripp tröda. Oh, fuck me. Det är enkelt det. Alla fucking tankar mig. Jag är ingen fucking tank. Jag ska de fucking... Där ska de fatta det. Vänta på att han ska komma hit då. Du dör fucking aldrig. Jag är en skillad spelare. Vad ska jag säga? Jag försöker rädda dig och du aggrar hela. Du aggrar. Det är så det fungerar. Du äger hela rummet. Så vill jag hjälpa dig. Så äger du mig. Ja, det är vad som man säger. Fuck me. My fucking stick. Jag kan dö. Varenda fucking gång. Healar jag dig. Då drar jag fucking en gång. Ja. Vadå? Jag är brugge. Åkte du ut eller vad? Jag flyger. Vad är det du instartar? Det är lugnt här, tror jag. Vad fan är du? Där, kolla där man gick på. Ja, ah, där. What the fuck är det? Kom. Jag vet, nu kommer vi fan åka av. Det är lugnt. Jag kommer bara se dig kasta av så åker jag dit ens. Fan, det var...
Det är lugnt än så länge. Wow. Tänk om den bara åker ut och sen parkerar den. Eller så att du inte kommer med. Men du kommer komma. Ja. Kom du med? Easy. Fast du kommer ju ramla av nu när vi... Vad är det? Jag kommer behöva simma. Vad är det, tror jag? Nej. Jag blev avflug. Jonk. Jävlar vad det var en jonk. Fine. Det var en fucking jonk om jag någonsin har sett en jonk. Jonk. Fuck me, det var en jonk. Invita folk. Men gör det om du vill det gärna. När alla har redan gjort. Jag tror vi fick han. Ja. Ja. Jomsa in! Jomsa in! Jag låter dem ta aggro. Jag bryr mig bara om bossen. De stilar mitt pet, måste jag. Ja, det är mitt pet som aggro. Det kommer dö, track. Varför? För det kommer upp typ 100 hård. Och jag är tydlig för tjej. Ah, ja, vi fick den i alla fall. Det är bra. Jag vågar knappt använda mig attacker för jag vill inte... Något skit attackar mig. Nu går han för mig. Fucking damn it. Jag kommer dö. Trakt hade han. Han är jättedålig. Jag dör. Ja, jag har insignia så länge. Okej. Easy. Jag är 22. Vad gör du? Ja, denna. Vi ska vara kvar i gruppen och få XP. Tills vi lämnar stället. Det blir jag sagt. Bakom ingen kommer in i alla fall vi spawna. Oh no, spring bara. Nej, jag får inte. Jag får inte ha den på. På hur spring bara. Hello. So fuck.
Fy. Uffa. Alltid. Jag blir chipad. Av vem? Av en hål? Questen. Kolla bakom dig. Kör då. Jag blir chipad. Räckte det då? Räckte det? Det är klart det får stötta då. Ja. Och då blir vi av med... Med... Massa quest. Ja, och den där quest items. Fick du en bok? Ja, det fick jag. Den boken fick jag dock inte. Jag fick den boken. Ja, den har jag också. Du skänkte tryck på stången bara. Fuck me. Jag klickar Red Ridge. Jaha. Är inte det mer till höger? Jo det är. Fy fan. Jo. Alla hårt ska dö. Det är bara så. Det var ju två hårt som försökte döda mig förut ju. Vad är han? Vad vill han mig? Du missar ju till och med du sen. Dålig. Sämst. Jävla wrecked. Jag kunde inte stöd. Jag kunde inte ens få tag i mig. Hur dålig är man då? Nu blir jag lite kränkt när... Ja, just det har jag redan läst. Ah, tänk att se att det var